vi skulle jobba med en Boda polska. En ganska vanlig Boda polska. Men först så vill jag ta tillfället att be om största möjliga ursäkt. Och vad menar jag då? Jo, jag börjar ju lägga ut såna här videos när pandemin börjar. Och då börjar det med att jag låg några åt mina äldre elever. Och sen tyckte jag att det var lite roligt, så jag spelade in nybörjarlektioner och allt möjligt. Men med min gamla telefon och jättedålig ljudkvalitet. Det här är min nya telefon och jag har väl haft den kanske snart ett år. Så videos som är mer än ett år gamla har väldigt dålig ljudkvalitet. Men å andra sidan så spelar det inte så stor roll, för det här är alltså inte meningen att jag ska visa hur duktig eller hur vackert jag kan spela. Utan det är utlärning. Jag vill lära ut låtar. Det är det. Och i det syftet så funkar det ju. Men egentligen så börjar jag känna att jag ska göra om mina tidiga videos. Men då måste jag ju titta på dem och så göra samma sak en gång till. Och jag vet inte om jag orkar det. Du får nog stå ut med att det är lite dålig kvalitet. Men okej, nu vet du att videos som är mer än ett år gamla är inspelade med en gamla telefon. Men den här Boda polska nu, den går i D-dur. Och är det någonting? Nej, det är inget särskilt. Jag spelar den ett varv och så tar jag ner det sakta. Och sen tar jag det ännu saktare och så i tempo igen. Jag glider upp till vissa toner på vissa ställen.
Jag kan ta det sakta. Så är det alltså tonen B och tonen G som jag ibland glider till. Och det där gör jag när jag får lust. Bara. Och det är inte, det är ingenting som man måste göra. Det är någonting jag har fått för mig nu bara. Nu tar vi den en gång med bara meloditoner. Start. Som kanske är lite svår att upptäcka. Så, A, tonen A. Tar jag med lillfingret först. Och så går jag flytta över till lösa A-sträng i samma stråkdrag. D-strängen, gärna med lite glissando, och så över till lös A-sträng.
tror jag. Oj, nu hörde du ett lite myskoljud. Det var den här blåtand förstärkare som jag hade på av någon anledning som stängde av sig själv. Och då säger det pluff. Kvällens sista dans börjar nu. Inte exakt lika. Låtarna lever fanns det en skiva som heter. Och det har jag tydligen tagit fasta på. Vare sig jag vill eller inte. Okej, okay. Tack för idag. Hej.